Maj månad är här, börsen är lite svajig. Då är det dags att damma av den gamla devisen. Sell in May and stay away. Det är ju den här klassiska att nu går vi in i det sämre börshalvåret. Man brukar prata om maj fram till november och sen då har vi november fram till maj som den positiva halvan. Det finns lite olika anledningar. Dels så har vi lite utdelningsskiftande under våren, vilket ger ju lite extra avkastning. Och sen, jag vet inte, finns det lite kanske fjärilar i magen, det blommar ut, ja någonting sånt. Men jag tror inte vi ska ta och kika på hur väl den här stämmer. Går det ens att använda den? Så häng med så ska vi göra det. Vi börjar här och bara kollar svenska börsen tillbaka till 1996. Det finns ingen jätteanledning till varför just det året. Jag ville få med båda de stora finansiella upp och nedgångarna. Så att 1996 årsskiftets början där. Och den gröna linjen är börsen inklusive utdelning och sedan den ljusgröna är exklusiv utdelning. Och det är inte konstigt att de skiljer sig åt. Utdelning ger ju mer avkastning. Ja, så att än så länge liksom börsen väl värt att notera. Det är ju indexerat till 100 där med start 1996. Indexvärdet 1200, om man nu hade bara ägt över hela den här tiden. avkastningen. fått hela avkastningen. Vad händer då om vi delar upp den här avkastningen i två halvor? Vi har till vänster så har vi ju den bättre halvan. Alltså, vad händer om du investerar från sista november till sista maj? Och sen ligger du bara flat resten av tiden. Du säljer av, ligger likvid, väntar till sista november nästa år och köper på det igen. Så har vi från 1996 fram till 2019. Och då ser vi ju att det är ju klart så att det är den bättre halvan. Du har en positiv avkastning generellt sett på börsen och den är ju ganska stabil över tiden. Klart det finns några enskilda år där det faller lite, men annars är den ganska stabil uppåttrend. Kollar vi här på den sämre halvan så har ju indexvärdet gått från 100 till 120. Så det har ju ändå varit en positiv avkastning. Men det har varit ganska så varierat. Vissa år ganska fin avkastning och sedan andra år är det sämre på vinterhalvåret. Eller hösten åtminstone. Men går det nyttja det här? Nej, det har ju faktiskt inte varit en bra strategi om du nu bara köpte under den bättre halvåret. Vi ser ju indexvärdet 1000. Du hade faktiskt fått en bättre total avkastning om du varit investerad över hela tiden. I och med att det faktiskt är en liten, liten positiv edge här på eh, även den sämre halvåret när vi kollar hela tiden. Så att nej, sista november till sista maj. Ja, det är en bättre halvår, men det säger inte värt att bara ligga likvid över resten av året. Men då tänkte jag så här: Okej, okay, Cell in May, det är ju en gammal devis, man har snackat om den jättemånga gånger. Och om någonting är liksom så väl etablerat, kan det inte vara så att mönstret då skiftar lite. Så därför tror jag att jag testade det. Vad händer om vi tar Cell in April istället? Och då får vi en helt annan bild. Om vi nu tar från sista oktober så vi får med hela november månad men sen säljer av månadsskiftet april-maj. Så vi missar hela maj månad. Då får du faktiskt en positiv avkastning som har varit bättre än börsens. Då har vi faktiskt plockat bort den sämre halvåret. Så att 'sell in april' är väl då kanske egentligen det rimliga Uh, uttalet. Betyder det här nu då att man ska sälja av allt kalas här nu och bara ligga likvid resten av året? Nej, det finns ju enskilda år där det faktiskt är en positiv avkastning på börshösten. Så att det här är ju egentligen bara säsongsmönster. Sen varje enskilt år behöver man ju ta lite beaktande vad det som är på tapeten just nu och kan påverka ekonomin och börsen senare. då. Så att nej, Man ska nog inte vara så svart på vitt, eh, vit, men åtminstone kan det vara bra att ha med sig att våren är generellt sett det positiva halvåret på börsen. Och nu går vi in i lite mer då svajig. Sommar och höst Generellt sett lite mer negativ tendens. Men man kan fortfarande göra bra affärer om man är lite alert. Bara. Så att det här var lite om sell in May eller som man då kanske borde säga då sell after april before mig, så har vi hittat en positiv skew. Nu uppmanar jag dig, fortsätt diskussionerna i kommentarsfältet. Vad tänker du när du ser det här? Använder du det på något sätt eller har du hittat egna varianter av det? Vi fortsätter diskussionerna där så säger jag tack för mig. Ses vi framöver.